någonstans. Källa Martin, glädje. Kan du börja ta upp honom? Har du kopplat runt dig? Sätt dig ner på huset och kalla hunden till dig. Vad sa du? Ja, det är bra det. Ja. Jätteduktigt. Så länge till höger. Det blir bra där. Går du fram, klappar om och berömmer. Det var bara Mojans kastrull. Kommer du tillbaka till mig? Så tittar du rakt emellan spöken. Börja! Boom!
Vi tar kjolen också, Maja. Och så går vi över tillsammans till det andra spöket. Tar vi av huvan. Kalla på hunden, Matte. Då tar vi av överdagen där också. Matte kan komma tillbaka.